God morgon och god jul. God jul, mamma. God jul. Vi är i bilen på väg till mina kusiner, eller till min mammas syster, där min syster är, och vår mamma och morfar kommer. Så ska vi fira jul. Det är 24 december idag. Vi har hela bilen packad. Lilla Cotton, vår hund, ligger där bak. Så jag tänkte att ni ska få följa med vad vi hittar på en vanlig jul. Min pappa är tyvärr inte med för att han jobbar. Han är pilot, så han är ute och flyger, tyvärr. Men det ska nog bli bra ändå. Så häng med! Det här är min tvilling, Evelika. Ska jag verkligen vara med nu? Man var Evelika. Vad har du där? Lite julklappar till dig. Till mig? Jag står innan till dig i sista minut så du ska få en liten extra. Va? Ja, så nu har jag fyra. Nu ska vi äta brunch. Ingen är som du. Fin du är. Tack. Pappa, det här är YouTube. Vill du säga något? God jul! God jul! Pappa, det här är Anders innan min första flaska glögg. Ja. Nu är vi färdiga. Jag har inte fixat mitt hår dock. Eller ska du göra någonting med ditt hår? Kanske. Ska du göra något med ditt hår? Nej, men vi har sminkat oss och bytt om. Mamma och morfar kom precis, så vi ska ner och säga hej till dem. Men jag ska visa, vi kan visa vad vi har på oss. Och ja, är vi lika? Dina lobbarna. Okej, ska vi se hur det här går. Nej men gud, det här går absolut inte. Är det dåligt? Ser ni mig? Nej, bara att det inte går att komma så långt ifrån. Klockan är typ 2:30. Vi kan lanka om en halvtimme. Så att det ska vi såklart se på. Och ja. Bara börja firandet helt enkelt. Nej. Av mig? Jag har fått en lägenhet. Alltså, jag fattar inte. Ja. Då kunde du inte fatta det, Lina. Mamma. Ja. Nej, vänta. Vi firar kussa. Gissa vem som är syster och vem som är kussa. Då, ni tre systrar och blonda och jag är från en annan släkt. Exakt. Och du vill säga på engelska vad vi är tacksamma för. I'm so great. Let's say grace, everybody. Vi gör det nu. Alla ska säga någonting de är tacksamma för. Okay. På engelska. I'm very grateful for my family, my jag är tacksam för det är svettigt att hålla sig. För att jag får fira jul ännu ett år. Tacksam för ännu ett år, ta varje dag i taget. Ta en dag i taget. Ja. Tacksam för pappa, vi är publik. Tacksam för att vi fyra sitter här. Ja. Tänk om en av oss hade varit en pojke. Alla vi är tjejer. Ja. Ja. Och att alla vi är. Vi är alla tacksamma för det. 96, 97, 99, 00. Ja. Där har ni. Han, den killen som ringde här. Min syster här då, som sitter här, tog läkarexamen för 2 år sedan. Nu ska vi filma. Var det väl? Och då skrev vi en låt till henne som vi absolut har kommit på helt själv. Men vi har kommit på texten, så att vi tänkte sjunga den här nu. Okej, 1, 2, 3. Ja må hon operera ut i 100:e. Och jag viskar hon operera min pankreas. Vad betyder pankreas? Bukspottkörtel. Ja, du bara lever. Och så stod vi på en parkering utanför. En gång till. Ja, må hon operera. Ja, det var jättekul. Oj, tacksam för det. Nu ska vi äta.
Vad är favoriten på er tallrik? Äggen. Ja. Gravad lax och rumsås. Mm. Det här är ju gott. Ja. Vill se det bästa på min. En till. Ja. Men nu ska jag visa. Den. Ja. Vanlig potatisgratäng. Ja. Mm. Och det bästa på din? Det bästa på min är dessa små prinskorna, för jag har inte ätit. Jag tar inte. För jag har inte ätit dem på 7 år. För hon var vegetarian men avslöt det. Du har fått en stor avslutning någonting på skärmen. Jag avslutade det. Ja. Då är jag med skinkmacka. Mm, gott. Här har vi en perfekt jultallrik. Mm. Köttbullar, skick. Förrätten, Hanna. Okej, det här är min mors förrätt. Vad är det för någonting? Ägg, romsås. Lax, gubbröra, champagne, sill, romsås, laxen, någon inlagd sill. Mamma, ägg. Vi har dubbel. Jag har gjort så här. Ja. Är den svart vinbarn, tror jag. Första tuggan. Kommer ketchup. Ägg och sill. Och vad? Titta på ett julbord. Sen och låt oss lustiga vara. Hej tomtegubbar slår i glasen. Och låt oss lustiga vara. En liten tid vi lever här. Med mycket möda och stort besvär. Hej tomtegubbar slår i glasen. Och låt oss lustiga vara. Skål. Har ni hela? Nej. Nu ska vi äta efterrätt. Det är en liten mandelkaka. Och jag är gluten. Så jag har en liten lussebulle. Faktiskt, det blir faktiskt jättebra. Det blir inte alltid bra när man bakar med glutenfritt mjöl. Det finns ju skönheten av jul också, kärlekens högtid. Kärlekens högtid. Då man ska umgås över generationerna. Morfar med barnbarn. Stugbiten, jag som känner igen honom som det. En kändis. Gammal HF-spelare, berätta vem du är. Ja, det är så. Det är trevligt att bli kallad. Jag sätter liksom pricken över i på något sätt. Men går han så här? God jul, Hanna, önskar mamma och pappa. Ja, Hanna igen. Yay! God jul, Lotta, önskar Peter. God jul, mormor, önskar Lina och Hanna. Önskar Tilda, önskar mamma och pappa. Massa grejer. Det där är nej, men det är samma. Det är ju på att ha. Tack, Hanna. Här. Ah, sitter de här. Jag har inte sponsrat på var. Då har vi en tandläkare här då. Lite glad. Ja, vad kul. Men det här tar inte min klänning. Det behöver, alltså senast i måndags. Tack så mycket. Sådana här har jag alltid när jag sminkar av mig och sminkar mig. Visst är det dina? Sådana här öron. Så det är jätte min syster. Och min mamma. Hudvård. Ja. Så nu ska ni vara fräscha. Här är min mamma. Du har kollat på mina YouTube-videos. Nej. Jo, det har du. Mamma har visat dig de filmerna jag har gjort. Ja, ja, ja. Nu kommer du vara med där. Ja. På datorn. Det är väl kul. Så vinka till Future Yourself. Nu har vår mamma och morfar och hem. Så nu sitter vi bara här. Jag får fotmassage. Och hon tog mina fötter och luktar gott. Hon sitter och luktar på dem. Fetisch. Och så äter vi godis och chips. Och Cotton sover. Hur summerar vi julaftonskvällen? Det finns bara 10 av 10 julgranar. Okej, vad bra. Nu är klockan 20:12. Och vi ska göra oss i ordning för att gå och lägga oss. Jag är jättetrött. Jag är inte van vid att vara uppe så här länge. Så det ska bli skönt att komma i säng. God natt. Och jag hoppas att alla har haft en jättebra jul. Ja. Nu är det den 25. Bra vink. Och vi... Man bara...
Snart sätter oss i bilen och åker hem. Mm. Men vi har haft en supermysig jul. Eller vad tycker du? Ja, verkligen. Så himla bra. Så nu ska jag bara hem. Ta en timme och köra hem där vi bor. Och så ska jag träffa alla mina girls ikväll. Och du där. Mm. God jul till er alla. God jul. Hoppas ni har haft en bra jul. Gott nytt år. Och gott nytt år. Ska du vlogga på nyår? Kanske. Mm. Jag får se hur långt det här blir, annars kan jag lägga på lite. Okej, välkommen till 3 dagar senare. Det är Klara. Excuse. Vi tänkte att vi tar med vloggen till nyår också. För att jag tror inte det blir hur mycket material som helst på jul. Så jag och Marcus ska iväg med mina vänner och Lina och Samuel, min syster och hennes kille. De ska laga välmiddag. Tjena vloggen. En speciell pjäs har vi här. Ja, det är jag faktiskt. Vad har du här framför oss då? Vi har ett helt knippe med tång. Mm. Vi har lite trumpetsvamp. Mm. Vi har lite diverse ätbara blommor. Mm. Vi har ett fiskhuvud. Känsliga tittarvarnas. Som sig bör. Ja. Vi har en hel låda med diverse grönsaker, lite svampar och en gammal mejeriprodukt. Kärnmjölk. Okej. Okay, hittar man inte varje dag. Nej. Den har fått beställa från Danmark. Oj. Där ser man. Ja. Ökologisk kärnmjölk. Ja, och vad är det ni ska laga då? Ja, vi ska laga det här. Alltså en liten gulbetstartar till förrätt. Mm. På det här. Och sen blir det fisk och potatis till varmrätt. Mm. Typ. Som är Nobel. Fortsättning följer. Är det årets årets Nobelmiddag. Årets Nobelmiddag. 2023. Serverades i Stockholm. Ni som är i Helsingborg. Ja, välkomna allihopa. Tack. Vi har lite annorlunda upplägg. Inte så konstigt. För att vi ska ha en slags Asian fusion på vår. Men det är lite kul för jag är gluten. Marcus tål inte nötter. Jossan är laktos. Amanda är vegetarian. Kassi tål inte honung. Elin tål inte jordgubbar. Så. Och jag tål inte fisk. Så det blir intressant hur vår middag blir. Nu så står vi och bakar inför nyår. En citronkräkaka. Och Kotton åt upp Lina och Samuels torsk. Som de hade granerat och sånt i typ 5 år. Nej, men vad har ni gjort då? Vad är det då? Ta story time. Det var en hemsk syn. Det var ett blodbad. Jag kämpar med mitt välbefinnande. Det var en dyr fisk, eller hur? Ja, det var en dyr hund också. Vad ska man säga? Så nu håller alla på med sitt in the kitchen. Gott nytt år, vänner. Det är den 31 december. Jag tänkte visa vad jag ska ha på mig innan vi rullar till Lund. Okej, så här inne bor jag hos mina föräldrar. Men här är det jag har valt mellan. En vanlig svart långklänning från Skims eller den här toppen med en svart långkjol. Man bara, och de tofflorna. Nej, jag ska. Men det blir nog den.